Hej, välkomna till live-andakt, inte live då, men förinspelad andakt. 12 lunchandakt. Torsdagen den 30 april. Ja. Valborgsmässigt. Valborg och kungens födelsedag. Häng upp flaggan, det är flaggdag. Vi ska spela lite låtar. Ja, prisa konungars kona. Konung. Ja. Innan vi börjar spela så tänkte vi presentera oss här. Jag heter Ludvig Ingmarsson och är uppväxt här i församlingen. Ni känner säkert igen mig. Här är min kusin. Ester Lundqvist. Jag är typ också uppväxt här, men inte officiellt. Men nu är jag med. Ja. Member of the family. Oh, yeah. Alltså församlingsfamiljen. Ja. Och släktfamilj. Ni får jättegärna sjunga med. Då känns det bättre att sjunga. För lovsång sjunger vi tillsammans och inte för varandra. Det är till Gud vi gör det här. Thank you.
repat igenom det här, men vi känner att ja, det är andligt, så det funkar. Nu ska vi sjunga Oceans av Hillsong United. Den är på engelska. Jag tror det. Den är på engelska, men det handlar om, för mig handlar det om att man sjunger i refrängen att jag ska hålla mina ögon på dina vågor, att jag ska hålla mina ögon på dig. Hur mycket än det stormar så ska jag kliva ur båten och gå mot dig, Jesus. For your love
love and affection is the sweetest of all. And Lord, I know my heart wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. All I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind, 'cause I am desperate for a touch of heaven. Oh, oh, oh. Open up my heart to you now, so do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. I open up my heart to I
inte får ses på riktigt. Och Gud, jag vill bara tacka för att det fortfarande brinner i oss och att vi bara brinner efter att få nå din himmel och bara få känna känslan av att vara hos dig. Jag vill bara tacka för att du är hos oss och att ingen kan släppa den eld som bara brinner och bara vill sprida ditt budskap och din eld vidare. Gud, jag vill bara tacka för hur mycket du lever i oss och hur vi får bara leva vidare ditt ord i de här hemska